tillsammans. Så jag där om någon som ska släpa dit med. Ja, vilka är det ikväll då? Skojar du? Det är Helsingborg. Vi ser en final. Gamla Ullevi, vilket ös. Heja Blåvitt! Heja Blåvitt! Ja, herregud, jag vet inte när jag var på en match sist. Ja, det måste ha varit i året när de tog guld, tror jag. Jaha, 94 då? Nej. Nej, 95? Nej. 96? Nej. 69. Ja, herregud, det var tidigt det du. Bebben var tränare. Bonna fotboll. Ja. Herregud, ja, men nu blir det ju aldrig av att man går, vet du. Du vet hur det är när man har familj. Nej. Du, Micke, alltså, tänk dig att komma hem till ett hem där sängen är bäddad och lägenheten är städad och middagen står på bordet med levande ljus, vet du. Det låter jättefint. Ja, så har min fru det. Du, jag har aldrig träffat din fru. Asså? Vad är hon då? Karina menar du? Ja. Ja, hon är väl som fruar i mest. Ja. Är hon snygg? Snygg? Ja, är hon fin? Fin? Ja, alltså, är hon läcker? Ja, jag antar det. Jag har faktiskt inte tittat efter på några år. Ja. Jag antar att det blir så där när man varit gift en längre tid. Ja, herregud. Du, en vacker dag så står man där framför spegeln, vet du, och så upptäcker man att man har blivit... Gråhårig kanske? Nej. Långhårig. Så tänker man att det är bara 2 veckor sedan jag var och klippte mig, och så tittar man efter i almanackan när man var hos frisören sist, vet du, så upptäcker man att det har gått 2 månader. Det är ett bra mått på tid, det. Ja, oj. Ungarna ska ha både det ena och det andra bara för att kompisarna har det, vet du. Och så ska de skjutsas både till brottningen och balletten. Då knappt har man lämnat Kristoffer vid balletten förrän det är dags att hämta Susanne vid brottningen. Ja. Man blir ju trött bara att lyssna på det. Ja, jo, men det är klart att det är mycket roligt också. Det är väldigt roligt att ha barn, vet du. Härligare helvete finns inte, tror jag. Nej, du. Du, idag kommer den här nya praktikanten. Ja, det gör han ju. Yep. Vad var han? Kim, va? Just det. Kim Nylén, VVS-ingenjör som ska börja på marknadsavdelningen. Men ska runt på lite introduktion först. En sån där VVS-ingenjör. En smash-fisser som tror han kan allt. Jo, men vi får väl trycka honom till vårt bröst och visa honom företagets hjärta. Detta rum där alla order kommer in. Ja, och vi visar honom hur vi hanterar logistiken. Hur vi lättar trycket till den ingående ledningen så att inte hela det interna systemet sprängs. Ja, nu, hon har bara visst vad vi betyder för dem. Kul! Jag går ner på laget och hämtar lite vård på Jens. Ja, hälsa. Kan jag hjälpa till? Sökte du någon eller? Ja, nej, jag ska börja jobba här idag. Jaså? Ja, Nylén. Ja, jag ska praktisera här. Praktisera? Ja, jag ska vara här i 2 veckor. Ska du? Ja. Ja, för det här är väl orderavdelningen. Eller jag kanske har kommit fel. Ja, nu så. Det är du som är Kim Nylén. Ja, jag trodde att du var... Kim Wilde kanske. Välkommen. Det är jag som är Ture. Ture Jonsson. Jag är chef här. Alltså, det är du som är Ture. Ja. Vilken tur, Ture. Jäkla chipsen finns ju överallt. Micke. Vår nya praktikant. Jaha. Hej, välkommen, Micke. Mm. Vad blev Kim av då? Det är jag som är Kim. Vilken tur. Ja, Ture. Nu ska vi se här var vi ska börja någonstans. Ja, har du fyllt in matlistan eller? Nej. Nu ska jag överleva dagen så måste du nog göra det. Så den ligger ute i receptionen. Ja, då kilar jag och gör det direkt. Ja, det var. Hej. Hoppsan. Oj,
vilken sortimentsbredd vi har. Jag fixar det snabbt som liksom. Snälla, vad har du tagit åt dig då? Är det den där nya VVS-ingenjören kanske? Skärpt. Vad är det som har hänt med det då? Men du plockar ihop det där på nolltid nästan. Japp, det beror på den här. Men detta. Bli så bra som du egentligen är. Just det. Är det för bra? Ja, det handlar om inställning. Du vet, om du tappar ut en låda med grejer så måste du ändå plocka upp dem. Va? Och så kan du bestämma om du ska svära och bli förbannad och kasta dem av och an. Eller så låter de ligga kvar så får de ligga där större. Du menar att man ska göra det så där snyggt och snabbt då? Ja visst, titta. Titta ska vi se. Vilken inställning du än har så måste du ändå plocka upp grejerna. Så varför inte ha lite kul medan du gör det? Ja, men herregud, det är som när Carina och jag är på campingsemester, vet du, och vi ska resa tälten. Alla andra par runt om, de bara bråkar hela tiden, men vi skrattar. Det är ju samma tält som ska resas. Precis, eller som när man gör en omorganisering. Det har ju hänt här fler än en gång, eller hur? Jo, det är sant. Kille, är det här allt vi säljer? Nej, nej, för tusan. Det får ju inte plats där, vet du. Nej, vet du att vi har över 7000 artiklar på lager, vet du. Vi har allt, precis allt som behövs i branschen. Ja, det där till exempel är en AJ3669. Ja, den är med förlängd spindel då för överisolering. Den tål 16 bar. Passar på ett 32 mm rör. Oj, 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 oj. Har vi så korta rör? Ja. Här talar vi alltså om diameter. Den stänger av. Ja, tills den ska bytas ut då, men det behövs nästan aldrig. För vi har ju väldigt bra grejer, vet du. De där 3669 är väldigt bra. Och 3653 också förresten. Ja, 3669 VX, det är den maxade varianten. Precis. Alla stänger av. Ja, kan man säga. Den renar. Den justerar in. Och den skyddar. Ett dricksvattenskydd. Vi talar i funktionen numera. Så att, ja, alla våra grejer, de arbetar tillsammans kan man säga. Ja, precis. Ju mer vi är tillsammans, tillsammans, tillsammans. Ju mer vi är tillsammans, ju gladare vi blir. Ja. Nu har det kommit sån här dinosaurstor kolossalbeställning igen. Ja, ja, ja. Har du ringt runt till regionkontoren och frågat hur många produktböcker de ska ha? Jajamensan. Du, nu kan vi se om den här minnestekniken fungerar. Ja, ja. Som det stod om i den där boken jag visade. Ja. Får se hur var det nu. Ja, just det. Hägersten, 500. Sundsvall, 500. Malmö, 500. Örebro. 500. Ja, men detta. Alltså detta är ju otroligt. Ja. Och Västra Frölunda då? Vänta lite, får jag gissa? 500. Har glömt. Glömt att fråga alltså. Ja, ja, det låg Lena för nära det då. Du. Hon verkar check den där Kim. Check. Ja. Hon är jäkligt fin. Jo. Påminner lite grann om den där snygga tjejen på AI-centret i Sundsvall. Ja, ja. Ja, vad tror du hon kommer ifrån då? Kim? Ja? Ja, hon kommer inte från Stockholm i alla fall. Nej, det gör hon nog inte. Du. Har du hört den här roliga historien om stockholman som kom och gick i Slottsskogen? Nej. Så träffar han Karl där, vet du, och så säger stockholman till Karl att hörru du, varför heter det Slottsskogen? Här finns ju inga slott. Och då tittar sig Karl runt omkring lite grann och så säger han slott och slott, du ser att gräset är slott. Det är bra det. Det var bra. Vad är det? Det är telefon till dig. Jag kommer. Hej. Hey. You don't have to say you love me, just be closing in. You don't have to stay for it. Var bor du någonstans då? Majerna. Du då? Graceland, kanske? Nej, Frölunda. Ah, ja. Hemma hos mamma och pappa då, eller? Va? Nej, för tusan. Jag har egen ingång. Och du? Jag bor själv. Ah, jag är singel om det är nu det du menar. Ja. Jag har ingen brådska, Micke. Nej. Jag väntar tålmodigt tills den rätte dyker upp. Mm. Jag tänker inte gifta mig för jag träffar en man som jag verkligen kan lita på. Och som har humor. Humor hos en man, det är det viktigaste av allt. Ja. Du vet, en riktig kar. Det är en som kan få mig att skratta. Du har hört den här då?
Jo, det var en stockholmare som gick i Slottsparken. Och så, jo, och så möter han Karl och så säger han så här. Hörru du, varför heter det Slottsparken? Här finns ju inga slott. Och då säger Karl, slott och slott. Du ser väl att gräset redan är klippt. Du, Micke, skulle inte du kunna visa Kim faxen? Ja. Ah, du menar kulsprutan? Kulsprutan, va? Vi kallar den så för att den sprutar ut papperna på kulventiler. Det var länge sedan. Kommer du hälsa på? Ja, det är lite pinsamt. Jag skulle behöva en ny sån här. Alltså en bättre, en som inte börjar läcka. Oskar, nu är vi några här som har bestämt oss. Vi säljer ju numera bara genom via grossister, vet du. Ja, men Ture. Ja, men för en gångs skull. Jag lägger den där så ska vi se. Nej. Nej, men fy fan! Det var det jävligaste jag har sett. Det är inte våra grejer det här, Oskar. Nej, alltså det blir ju lite bråttom. Och? Och ja, så känner jag en kille som har lite grejer liggande och så fick jag den billigt. Du fick det, ja. Ja. Och efter ett tag då? Efter ett tag så fick jag åka tillbaka till kunden. Mm. Ja, och reparera den så att det ordnade läckaget, så att säga. Och hur mycket kan du debitera för det då? Ja, det kan man inte debitera till något. Nej, kan man inte. Nej. Nu måste jag fråga dig ärligt, Oskar. Har du någonsin köpt en dålig pryl från oss? Nej. För vi säljer inga dåliga grejer. Nej. Så det är lika bra att du kommer till oss direkt. Mm. Dessutom så har vi allt du behöver, vet du. Ja. Du tjänar ju inga pengar på garantireparationer. Nej. Kom till oss, Oskar, och du blir förmögen. Ja. Det ska vara till rör. Kom till oss. Ja. Ja, allt som rör oss. Rör i oss. Vi rör på oss när det gäller rör. Ja, det är bra. Det räcker, det ska inte upprepas. När det gäller rör kan vi vara till ledning. Jag ska hämta en sån där, fast bättre. Nej, Oskar. Det är match ikväll då. Ja, för fan, är det sittplats? Nej, Oskar, sittplats. Det är väl mer ös på ståplats, eller hur? Ja, ös du på så kan jag ro. Du har humor, du, Oskar. Ta den här så länge så löser vi det sen då. Men kom ihåg nu, Oskar. Från och med nu så uppsöker du vår närmaste grossist. Nej, jag ska inte glömma det, jag lovar det. Tack ska du ha, Ture. Du är en klippa. Jo, jag vet. Ja, släng skiten. Så du var Kim det var? Ja, hon gick väl och käkade ju lunchdags. Åh, jäkla, måste jag snabbt. Du, var tog den boken vägen nu då? Ja. Vilken inställning till uppgiften du än har. Jag har inte tid med ditt filosoferande snack nu. Du killar iväg nu, hon övergick precis. Ja, så det... tar jag hand om det där. Ah, ja. Du är toppen, Ture. Ja, jag vet. Ture, du är en klippa. Jag vet. Ture, det är tur att det finns, Ture. Det är ju slut på rättsövergrepp detta. Vad gör justitieministern? Ture, lugna ner dig nu. Lugna ner mig? Hur ska jag kunna lugna ner mig? Det hör du ju själva. Ja, men du vet ju inte om du hade rätt, eller hur? Det är skamligt det var det. Ja, men, lugna ner dig nu, det handlar ju bara om TP. Bara? Ja. Jag spenderar den halva lunchrasten på... Frågan löd. Popgruppen Bee Gees bestod av flera bröder. Hur många var bröderna? Just det. Och jag svarade 4. Just det. Men på kortet så stod det 3. Precis. Men Andy då, den fjärde brodern, vad tog han med då? Nej, men frågan löd ju så här. Hur många bröder fanns det i popgruppen Bee Gees? Nej. Jo. Nej. Hur många var bröderna? Nej. Så var frågan. Ska banden ringa direkt till det förbannade förlaget? TP!
känslig. Åh, herregud. Ska jag hjälpa dig mycket? Nej, jo. Vänta. Hapsan, oops, vad tung. Vad har du i den? Din samlade Elvis skivsamling, eller? Nej, ventiler och sånt igen. Så. Ja. Oj. Du är stark du, Micke. Ja, lite har man. Jag vet inte hur jag ska tacka dig för denna ovärdeliga hjälp. Man kommer säkert på något bra. Ska du se. Ha. Jens! Jens, du. Dina varuprover ligger här uppe och dokumentationen ligger i en plastmapp överst i kartongen. Now you're talking. Rock on! Ja, Micke. Nu vet jag hur du skulle kunna hjälpa mig. Ja, det är så här att jag har två teaterbiljetter till ikväll och ja, min kompis som var tvungen att jobba över och ja, klasskompis förresten från Chalmers. Hon är VVS-konsult. Jaha. Men vet hon kanske rent av är kund till oss? Ja, henne skulle man kunna bearbeta. Aha. Nej, alltså jag menar, vet hon om att vi har över 7000 artiklar? Ja, nej, vet, jag har haft det lite körigt idag så jag har inte hunnit ringa och berätta det för henne än. Nej. Skulle du vilja, ja, med mig ikväll på teater? Teater, jag? Ja. Det är jättesnälla, det är ingen roligt att gå på teater själv. Teater, jag? Ja, det är Romeo och Julia, det ska vara jättebra. Romeo och Julia, ja. Ja, den känner du väl till, va? Shakespeare. Ja. Det är ett gästspel från Dramaten. Ja. Mm. Vad kul, vilka lirar där då? Ja, du vet alltså, det är Lena och Lin och så han är Peter Stormare. Ja. Ja, de känner du väl till, va, eller? Lena och Peter, ja. Lena och Lin har man väl sett? Ja. Hon är väl snygg? Ja, vadå? Men Micke, vem tycker du är snyggast då? Lina Olin eller Thomas Ravelli? Okej, jag hänger med. Åh, vad bra! Då syns vi ikväll då. Klockan 7. Stadsteatern, Götaplatsen. Kul, det skulle bli jättekul. Heja blå! Heja blå! Vigis! Stäng in! God dag, kan jag hjälpa till med något? Hej, ja, är Ture Jonsson inne? Ja, fast han är på laget, ska jag ringa efter honom? Nej, det behövs inte, jag kan vänta. Vad fint ni har fått det, efter ombyggnaden. Ja, det är före min tid, jag har bara jobbat här i 5 år så att... Jasså, jag har inte varit här på 10 år tror jag. Shit, jag glömde min väska i bilen. Kan du inte säga att det är tur att jag är strax tillbaka? Jo, visst, du kan lita på mig. Ja. Stay alive. Här doftar parfym. Hur kommer det sig? Har Tim börjat förföra dig? Nej, det beror på att det var en riktig kvinna här inne och sökte dig. En riktig fining. Jaså? Var är hon nu då? Nej, hon gick ut i bilen 15 något, men du, det var en riktig pudding. En sån där, wow. Sökte hon mig, så? Ja. Så hon var nätter då? Nej. Men som förförisk parfym. Aldrig känt på maken. Vem kan det vara? Nu är jag nyfiken, va? Ja. Jag får se. Nej, Carina. Hej. Det var länge sedan man tog dig här. Ja, jag har inte varit här sedan ombyggnaden. Menar du det? Mm. Åh, herregud vad tiden går. Det är Ture. Jag tänkte att nu när barnen är borta för en gångs skull. Och vi har ingen hund som behöver passning heller.
Nej, ingen katt som behöver mat. Har vi inte? Nej. Vad händer med den? Du vet, fru Fransén fjäskade för den ett tag. Man kommer inte ihåg det. Jo. Ja, det visade sig att hon mutade med sardiner varenda dag. Så det var därför den fnös åt all den här jävla kattmaten som jag släpade hem. Ja. Trots att jag personligen visade en tv-reklam. Ja, men det är inte så lätt för en katt att se vad som händer på tv. När någon pressar nosen mot tv-rutan och skriker. Där ser du när katten själv får välja. Nej, det är klart. Så den deserterade. Ja, men ser du, man kan inte lita på någon nu för tiden. Så nu är det bara oss två. Jag känner mig så fri, Ture. Ja. Jag har en plan. En plan? Ja. För allt. Lite fest sådär. Lite fest. Nej, men vad fin du är. Tycker du? Vad snygg du är. Vilket läcker du gör. Tycker du? Ja, det tycker jag. Känn. Den parfymen har jag fått av dig. Jag skulle ju säga det. Ja. Det är den där parfymen du har fått av mig, tänkte jag säga. Den är mycket angenäm. Nu när vi har chansen, kan vi inte åka ut på stan och ha det lite kul? Nja. Jo, det var så länge sedan. Ja, nej. Ture. Ja, det är ju rederiet på tv ikväll. Rederiet? Nej, men Ture, kom loss nu. Jo. Kommer du ihåg hur kul vi hade det förra gången? Ja, han har en älskarinna som försöker lura ut han på något kul. Tror du det? Ja, han bedrar sin fru. Det är klart att vi ska hitta på någonting. Jag ska tänka ut något bra, ska du se. Vilka massa prylar. Jajamensan, vi har allt inom BVS. Men vad gör du sån här liten tuttelutt? Vet du att en sån här liten tuttelutt tar det ett år att få fram ett. Nej. Men vi levererar på dagen, visst. Kommer som ett skott. Ja då. Och den här lilla gullmuffen, vad är den för någonting? Ja, den justerar in den här, förstår du. Det här är en dynamisk ventil. Den justerar in så att värmen blir den rätta i hela huset. Justerar in? Ja, det kan man säga. Ja, vi drar rör också. Alltså. Vi har ventiler och fördelare och en massa annat. Som man kan ha till rör och plast och stål och koppar och rostfritt och allt möjligt. Det är många varianter på den sidan. De här nya rörsystemen, de kan man svetsa. Alltså, de kan man sätta ihop utan att svetsa med öppen låga. Utan att svetsa? Jajamensan. Med öppen låga. Ja, du förstår att det innebär att en rörmokare på ett bygge till exempel, han kan jobba till klockan 4. Svetsar han däremot så måste han sluta klockan 2. Ja, men det blir ju frun bara glad om man kommer hem två eller 4. Ja, vi växlar också, förstår du. Det här är en värmeväxlare. Den överför hetta. Åh, gud, vad skönt. Ja, alltså den här, den skyddar, förstår du. Skyddar den? Vadå? Vet du att utan sån här vattenskydd så kan förorenat vatten från en fastighet sugas baklänges ut i vattenledningssystemet. Bakifrån? Ja, det kan man säga. Alltså hela städer kan bli förgiftade. Men vi har lösningen på problemet, förstår du. Vi är pionjärer inom det här området. Åh, herregud. Jag hade ingen aning om att du hade sånt virilt arbete. Ja, det kan man säga. Vi har en nyckelposition i samhället, kan man säga. Våra produkter gör så att det blir mycket lättare att leva, helt enkelt. Och vet du vad? Beställningarna, de kommer in här, till detta rum. Jajamensan. Och vet ni vad? År 2001 så är vår omsättning uppe i 1 miljard. Hörru du, Turegubben. Jag drack en massa te hemma hos Helene innan jag kom hit och nu måste jag... Jag måste pudra näsan. Jo, vet du vad jag kan gå? Förstår det. Nej, vägen. Vadå, pudra näsan, hjälper det mot te? Alltså, Ture, vad håller du på med egentligen, va? Du runtar ju runt här som du var mångalen. Ja, hon vill att jag ska
bjuda henne på en hel kväll på stan. Jag ska överraska henne, säger hon. Men ja, då får jag väl försöka göra det då. Ja, men hörde du, va? Jag är inte Hälsa, tror jag. Karina, jag är Tures fru. Ja, fru! Ja, hej! Välkommen! Hej! Det där är Kim. Här har du mycket. Ja, vi har sett redan. Ja, det har vi. Kul att träffas. Ja. Jättekul. Tur, Ture. Kul. Oj, faxen kan du ta. Det är tur jag skriver. Ture, kan jag få låna din... telefon? Självklart, älskling. Slå nollan där bara. Hej, Ture. Hej, Bengt. Vill du ha två biljetter till Blåvitts match ikväll? Men ska du ta dem själv, ne? Nej, jag tror inte. Fina platser, hedersläktaren. Men är du säker på att du inte ska ha dem själv? Ah, det är ju Blåvitt. Ja, just det. Just det. Ja, tack så mycket. Här står jag med två fotbollsbiljetter. Hedersläktaren. Va? Och min fru vill gå ut och roa sig. Jag vill gå på teater eller någonting, kan jag tänka mig. Ja, tack så mycket. Hon är knappast gå på fotboll. Du, det är Blåvitt och Helsingborg. Två gamla fina lag, båda två. Helsingborg, säger du det? Ja, du förstår att min kusin han spelar där. Ja, Jesper Nylén, du kanske känner till honom? Det är klart att jag känner till Jesper Nylén. Ja. Herregud, honom jag har sett massor av gånger på fotbollskväll på tv. Ja. Bra dribbler. Ja. Giftig vänster. Han är farlig i fasta situationer. Ja, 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 ja. Ja. Ja, det var kul att se Jesper spela. Men du, ska vi byta då? Byta vad? Alltså, jag menar... Romeo och Julia, det är ju ett romantiskt drama. Alltså, min fru skulle älska det, förstår du? Jo, alltså, du och Micke, kan jag lova dig, han går nog hellre på fotboll. Så... Och du får ju se din kusin. Ja, så säger du det? Du menar alltså att Micke är intresserad av fotboll? Intresserad? Ja. Titta på den där väggen där. Halsduk, mössa. Titta på den där bollen som han brukar trixa med varenda lunchrast, vet du. Oj. Torbjörn Nilssons autograf. Wow. Micke är en riktig freak. En kompromisslös blåvit fan. Ja, säger du det? Ja, men, ja, men han som ville gå på teater med mig ikväll trots att det är match. Jo, men du gör väl vad du vill med den informationen. Ja, ja. Ja, okej. Okay. Ture, vi byter. Mm. Romeo och Julia. Ja, det var bra. Bra, hej då. Jättebra, tack så bra. Jag kommer. Nej, kulsprutan fått spel igen. Jag ska överraska honom. Heja Blåvitt, heja Blåvitt, vårt kära IKF, kjola häft, stora bil. Hem! Ja? Kan inte du komma in med lite papper? Det är tomt i faxen. Ja? Ja, jag kommer! Oh. Heja Blåvitt, heja Blåvitt. Till min kära hustru. Ture, vad är det? Telefon till dig. Ja, men jag kommer! Tack för hjälpen, Kim. Ingen orsak? Plats och bänkrad finns på biljetten. Ses där klockan 7. Ha. Så ska man gå på fotboll då. Herregud. Ja, Micke, här är biljetten. Ja, varsågod. Tack. Jag måste kila nu. Ja, men vi ses där. Mm, du, det ska bli jättekul. Ja, roligare än du anar. Oj, det var värst.
Ja, men då säger vi så då. Ja, och här, my love, har du överraskningen. Jag måste chilla upp till Olav med lite offertunderlag. Men passa på att gå på stan nu när du har chansen då. Så ses vi där. Platserna är numrerade. Rustadutudu, vad har han nu hittat på? Vad är det? Min älskade make vill överraska mig med en hel kväll på stan. Ja. Och vet du vad han väljer? Nej. Fotboll, halleluja. Får jag se? Hedersläktaren. Kanske blir kul. Men det är säkert jättekul. Sen kan man ju ta en öl på avenyn och titta på det vackra folket. Ja, det kan man. Ska inte du gå på matchen? Nej. Nej, men Ture, berätta att du var en sån hängiven blåvitt-fan. Ja, nej, men jag ska gå på teater. Se Romeo och Julia. Jaså? Mm. Är du intresserad av teater? Men, alltså, Kim frågade om jag ville följa med och så... Ah, Micke. Varje ung man kommer en dag till en punkt i livet och han måste välja teater istället för fotboll. Så är det bara. Mm. Sen blir det tv-matcher för hela slanten. Var sak har sin tid. Ja, då har vi rätt. A man has to do what a woman wants him to do. Yes, and to see or not to see on Ullevi. That is the question. Yes. Nu måste jag sticka. Jag har nämligen svart bälte i shopping. Man måste ju försvara sina färger, eller hur? Mm-mm. Hej då, hey. Vi ses. Ja, det gör vi. Och ha så kul nu. På Ullevi. Jaha, då har vi fullt upp att göra imorgon också då. Vi har en del offerträknande att göra. Ja, fast det är imorgon. Ja. Ska vi sticka då? Ja, vi gör väl det. Mm. Ja, vill du ha skjutsfesten? Ja, vi ska ju inte stå med två fast på olika föreställningar. Ja, visst. Det vore jättesnällt. Ja. Vad vill du bli avsläppt då? Ja, antar att du parkerar nära Ullevi. Ja, mm. Det passar dig så. Ja, visst. Innan jag tar en hamburgare och en cola så. Ja, jag tar väl en grillad med mos då. Och en pucko. Men